programmets lilla kulturhörna. Vilka kora är veckans fansbild nummer ett? Det är morgon, ni ska på kurs va? Mm. Ja, tyvärr. Shh. Tyvärr? Jag trodde du såg fram emot det. Jo, det är klart. Men det är ju sämsta tänkbara dag. Alice, Görel och jag på kurs. Tre vikarier på posten när det är pensionsutbetalningar. Hon undrar verkligen hur de tänker. Kan det vara lite tysta? Mm. Det måste de väl klara av. Jo, men vilken tid det kommer att ta. Kunderna kommer att bli irriterade och vi kommer att få höra det i veckor efteråt. Dessutom så ligger vi bra till i kökampen. Kökampen? Mm. Håller ni på med sånt? Du, se till att få ut paketen i tid istället. Väntar du paket? Väntar länge som helst. Ja. Ja du, det kan ju faktiskt vara så att det är de som skickar som är långsamma. Det behöver ju inte vara postens fel. Ja. Vad är det? Skit i det. Alltså, okay. Mamma, hon har inte med det att göra. Nej, det kanske hon inte har. Men du kan säga det på ett trevligt sätt. Ska ni fortsätta prata? Kan du gå ut i köket eller någonting? Jag försöker kolla på det. Men det är du som pratar till. Är Reine hemma? Nej. Vet du när han kommer hem? Nej. Jag förstår att du är förbannad, men jag menade aldrig att förstöra någonting mellan er. Vad är det du vill? Jag är ledsen för att det har blivit så här. Ja, så det är därför du kommer hit. För att du känner dig lite ångerfull. Jag borde ta mig fan sparka dig i magen. Men du har ju förstört allting. Mimmi, jag är inte längre med barn. Nu vet du det. Menar du att du har hittat på allting? Nej, jag har inte hittat på alltihopa. Jag har faktiskt... Men du är ju fullkomligt osannolik. Så där kan du väl inte göra mot en annan människa? Vad tror du Reine kommer att säga? Jag skulle önska att inte du sa någonting till honom. Jag skulle vilja berätta det för honom själv. Visst. Talar du om det för honom? Det tycker jag du ska göra. Hej. Lena, jag vet att det inte är mycket till tröst, men du gjorde helt rätt. Såg inte den föras bort och blickarna jag fick. De var våra vänner, jag vet att det var jobbigt. Men det fanns inget alternativ. Vill du att jag ska snacka med Sanna igen? Nej, det är ingen idé, jag har kört. Det lär inte bli bättre nästa vecka heller. Vad är det som händer då? Jag reser med dem till Uganda. En förhandlingsresa. Jag fick papperna idag. Det måste du kunna bli av med på något sätt. Men det var illa nog som det är hemma. Det är mitt jobb. Det får hon acceptera. Du, Sanna är förbannad och besviken på dig. Och du mår fruktansvärt dåligt. Det var inte rätt läge att markera någonting nu. Att ange dem var väl att markera någonting om något. Du hade inget val. Men varför ska du göra allting värre mellan dig och Sanna om du kan undvika det? Jag måste, fattar du inte det? Om jag ska stå ut med mig själv så måste jag göra så bra jag kan för dem. Jag skyller dem det. Okej, jag förstår. Gud, vad jag gjort. Ja, just det. Ja, men du har väl tillgång till alla papper för idrottsföreningen? Det kan väl inte vara så svårt.
Men allt du behöver ju... Kan du vänta ett tag? Vill du något? Jag tänkte bara säga godnatt. Jag går och lägger mig nu. Ja, godnatt då. Och sov så gott. Mm. Ja, förlåt mig. Jo, det enda jag vill ha reda på det är vart pengarna har tagit vägen. Till vilket konto de har gått alltså. Ja, ja, men du är ju fortfarande skyldig med ett par tjänster. Mimmi. Jag tror du ska flytta upp Magneta. Fortfarande vaken? Ja. Nej, jag var nere en tur till husvagnen och kollade till den. Tänkte att jag kanske skulle ta bord där ett tag i alla fall. Ja. Och vad hindrade dig? Ingenting. Mimmi, du måste förstå att det här har inte varit så lätt för mig heller. Jag måste ju ta hand om det här barnet. Jag vill det. Och då är den här den bästa lösningen. Förstår att du ser fram emot att bli far? Jo, det gör jag. Om hon inte hade blivit på smällen då? Då hade ju allting sett helt annorlunda ut. Då hade jag ju bara kunnat lämna henne. Du tror väl inte att du ska få sova här? Nej, kanske inte. Men, var ska jag sova då? Du får sova på soffan. Det sover ju Werner. Du, vi har två soffor. Agneta var här förut. Vad ville hon? Du kan känna det blåst. Hon är inte med barn. God kväll. Hej. Vad sen du? Ja, jag vet. Kyrkoherden var ju sitt esse idag. Har inte ni gått och lagt det förresten? Jo, vi sover sedan en timme tillbaka. Lite drygt. Okej, dum fråga. Har ni packat då? Planet till Östersund går klockan 9 imorgon bitti. Ni hinner ingenting innan det. Kom igen nu. Det är lugnt. Vad är det där för något? Vadå? Ja, men titta. Titta här. Pilla den lilla frisk. Vad är det här för något? Ja, vad ska du ha den till? Nej, inte jag. Du. Hallå, vi har inte svarat på fråga 1 än. Vad är det här för något? Det är en portabandspelare, en liten hemstudio kan man säga. Liten hemstudio? Jag tänkte du kunde spela in några låtar på den här hemma. I affären säger de att det räcker med det här, det är alldeles fel. Varför ska jag spela in någonting? Vill du lyssna på mig i bilen eller? Ja, det finns nog en hel del andra som vill lyssna på det. Vilka då? Skivbolag till exempel. Glöm det, Kai. Varför det? Ja, vad tror du? Det finns ingen som vill lyssna på mig, det vet du också. Det fanns en hel del som ville lyssna på dig tidigare, eller? Ja, men Sten Hugos, ja. Men det var ju inte jag. Det var inte mig de ville höra. Jag hoppas att du har öppet köpen där. Du var uppe redan. Ja, jag kunde inte sova. Mm. Har du druckit? Men du vet vad klockan är. Så på dekis har jag inte blivit. Du bara kunde få tag på ett jobb. Tror du inte jag vill det då? Tror du jag vill gå omkring och ha det på det här viset? Bli inte arg. Det vet jag väl att du inte vill. Nej. Jag tror bara att det här tar hårdare på dig än du egentligen vill erkänna. Ja, jag har problem. Jag vet det. Några som jag inte känner till? Nej, det tror jag inte. Och ju längre tiden går, ju värre blir de. Men vem vet, jag kanske kan lösa några av dem idag. Jaha. Ja, men det låter väl jättebra. Jag tänkte bara tala om att jag ska på förhandlingsresa för Abby och dem. Jag ska verkligen se till att de blir väl omhändertagna. Det tror du väl inte på själv? Sanna, vi kan inte ha det så här. Men prata med mig. Det går ju snart inte att bo här om vi inte pratar med varandra. Det blir outhärdligt. Men flytta då.
Om jag bara kunde få dig att förstå varför jag gjorde som jag gjorde. Jag tycker också om dem. Jag älskar honom faktiskt. Tror att det räcker med att du kommer och säger att jag tyckte också om dem så är allt okej? Nej, men vad vill du att jag ska göra då? Ingenting, du har väl gjort tillräckligt. Alltså, ska vi fortsätta ha det så här? Bara för jag var tvungen att göra mitt jobb. Mm, det sa Hitler med. Du passar dig. Även om du är arg så kan du inte säga vad som helst till mig. Men du får göra vad som helst mot mig, det är okej. Ja, men jag gjorde det inte mot dig. Försök att förstå det någon gång. Nej, för jag vill inte förstå det. För jag tycker det är en stor jävla skit. Förlåt, Sanna. Sanna, förlåt. Vad gör du här så här tidigt? Vad i helvete är det du håller på med? Du har pratat med Mimme, har jag. Ja, det har jag. Vad är det du håller på med? Vad är det du har försökt lura in mig egentligen? Jag har inte försökt att lura dig. Jag var verkligen med barn. Ja, men du får väl för fan vara säker på din sak innan du slänger ur dig något sånt där. Jag var säker. Visst. Och hur kommer det sig då att det helt plötsligt inte längre finns någon Reine junior på gång då? Va? Det var tidigt missfall, Reine. Du och dina fantasier. De kan ha kostat mig min familj. Jag hoppas för din skull att Mimmi tar mig tillbaka igen. Ja, jag är ledsen. Ja, det är så dags det nu. Så vad händer nu då? Inte en aning. Jag vet bara att ju mindre jag ser av dig i fortsättningen, desto bättre. Ja, du är tidig då. Sätt dig ner, vill du ha något? Vi måste snacka om föreningens pengar, Hans. Nu? Nu, ja. Jag har pengar i övermorgon, sa du, och i övermorgon. Det är ett bra tag sen. Ja, vad är det som händer egentligen? Jag missbedömde läget lite. Jaha, jag är ledsen men jag måste tala om det för styrelsen nu. Men vänta lite nu, jag har väl för fan nog med problem. Styrelsen kommer att polisanmäla det här. Ja. Det är ju bara ett lån, jag ska betala tillbaka. Jag har hört detta men det händer ju ingenting. Jag måste tala om det nu annars åker jag med när det spricker. Och det kommer att spricka, Hans. Du känner väl mig, jag är inte kriminell. Vänta till efter helgen. Jag har pengarna med största sannolikhet idag. Idag? Så du får alltså 200 000 idag? Jag har dem. Det tar bara lite tid att få loss dem. De är uppbundna. Ni ska få tillbaka pengarna med ränta. Jag kommer få ångra det här alltså. Du får helgen på dig. Inte en dag till. Tack. Jag ska ordna det här. Ja, det är nog bäst det. Ja, du får ursäkta rörarna. Allt det här ska iväg idag. Såg de knappt. Snygg frisyr det där. Åh, tack. Vill du ha kaffe? Nej tack, jag försöker hålla mig fram till helgen. Ja, jag ville bara informera om läget lite grann så att jag tog svängen förbi. Ja, jag förstår. Det går inte va? För mäklarmarknaden finns det lätt objekt och inte fullt så lätt objekt. Ibland finns det till och med svår objekt. Men allt går, det ska du veta. Så du tror att det går att få den såld? Nej, jag tror inte att det går att få den såld. Jag har nämligen sålt den. Och du är nu lycklig att det är en styck frisersalong. Är det sant? Mm-hmm. Du lyckades verkligen sälja den. Ja, affären avslutades igår kväll. Du ska veta en sak till om mig. Tråkiga nyheter tar jag på telefon. Jag älskar nämligen att se glada människor. Och du fixade det räckte? Jag tänkte vi skulle skriva kontrakten i eftermiddag. I salongen kanske, om det passar dig. Ja. Du anar inte hur glad jag blir. Jo, det gör jag visst. Annars skulle jag inte kommit hit som sagt. Ja, nej. Bråttom, bråttom. Jag måste rusa vidare. Vi ses i eftermiddag. Ja. Jag hämtar dig. Ja, visst. Ja, det var så sant. Jag höll ju på att glömma. Vad är det här? 25 000 kronor. Det blev visst över. Åh. Köp något snyggt. Skäm bort det lite. Det är värd. Är Kaj i kyrkan? Nej, han är på Arlanda. Ja. Men du kan vänta om du vill. Han är säkert tillbaka om en timme eller något sånt. Ja, det var egentligen det jag ville prata med. Är det så att jag har hört mig för oss några kollegor som är inkopplade på Sten Frisk? Ja, och...
De är klara med förhören och är ganska säkra på att han kommer inte att störa dig på ett bra tag nu. Jaså? Vadå då? Får han fängelse eller? Ja, han har inte genomgått någon rättspsykiatrisk undersökning än, men det lutar åt sluten psykiatrisk vård. Hur länge blir han borta då? Länge. Men om han blir friskförklarad, då kommer han ut på en gång, va? Ja, riktigt så enkelt är det inte. Ja, det kommer att bli ett mer normalt liv för dig och Hugo från och med nu. Du slipper se dig om över axeln så fort du ska gå ut. Jag tror jag ska sätta en lapp på kylskåpet där det står ett sten borta. Tänk att få se det varje morgon. Ja, det var väl en bra början på den här dagen, eller? Hej då. Hej. Trot eller ej, men jag hittar lite mer saker. Jag hoppas bara att allt får plats. Vad är det här? Jag tänkte du behövde lite pengar att skicka med Jimmy. Det där bör täcka hela resan ner. Men gud, vad har du fått tag på så mycket pengar? Reino har sålt sin husvagn. Har han? Jajamän. Han vill hjälpa dig. Ja, jag vet inte om jag kan ta emot det. Lämna tillbaka det då om du vill, men hur ska du då få ner allting till Bosnien? Jag vet det. Men jag förstår inte varför just Jimmy måste köra. Men jag är inte heller glad åt det, men herregud, vad ska jag göra? Han vill ju. Han säger att han måste. Ja, alltid är det något man ska vara orolig för. Ja. Ja, det är Gunvor. Hej, Reine. Ja, hon var här alldeles nyss. Vänta ett tag så ska jag hämta henne. Reine, tack så hemskt mycket för pengarna. Ja, från husvagnsförsäljningen såklart. Men det hade du inte behövt göra. Snyggt halsband, vad är det för något? Ingen aning. Så, ser du vid guldsmed eller? Nej. Du ville bara tafsa lite på mig. Nej. Vadå? Gillar du inte att ta på mig? Jo. Du, ska vi ta på någonting? Nu? Hinner vi det? Är du så snabb? Har du bara en sak i huvudet? Klimax. Vad har du tänkt säga då? Ingenting. Jo, säg. Jo, om vi skulle ta på någonting, du och jag. Varför då? För att du skulle tycka det vore kul. Vad ska vi göra då? Häng med hem får du se. Hem till dig? Mm. Men bestäm dig någon gång. Vill du tafsa eller vill du inte tafsa? Har du sålt min husvagn? Ja. Har du gjort det? Du är inte klok. Lugna ner dig. Köpet är ogiltigt. Du kan ju inte sälja sånt som inte är ditt, eller hur? Den var min. Du skrev över den på mig för 4 år sedan av skattetekniska skäl. Har du glömt det? Ja, men det betyder väl inte att den var din? Vad fick du för den? En salong och 25 000 kronor. Köpte du frisersalongen för mina pengar? Jag köpte den för pengarna. Vem de var kan tydligen diskuteras. Okej. Okay. Det är okej. Okay. Jag förtjänar verkligen det här. Så du menar att vi är kvitt nu? Absolut. Du, jag har sagt åt Agneta att det är slut nu. Jag vill inte se henne någon mer. Jag är så lättad att du vill ge mig en chans till. Jag menar, jag vill inte lämna dig. Jag vet det.
faktiskt hunnit sakna dig redan. Reine. Mm. Trodde du för ett ögonblick att du kunde dumpa mig och sen komma tillbaka? Lägga en sketen husvagn emellan och sen skulle allt vara förlåtet. Glöm det. Du sa ju igår att du var villig att försöka lappa ihop det igen. Det var du som sa. Jag har inte haft en tanke på att börja om igen med dig. Mitt nya liv börjar nu. Och du är inte en del av det. Lars, vad du håller på att fixa då? Ja, min chef kommer på lunch. Det blev ingenting med min graviditet. Har du berättat det för Reine? Ja, idag. Hur tog han det då? Och ganska bra. Han vill visserligen inte se mig mer, men annars så är det... Men jag förstår honom. Förstår honom? Du har haft det riktigt jävligt. Jag trodde du skulle ställa upp för mig. Ja, men vad vill du att jag ska säga då? Först ligger du med honom ett tag, sen när du märker att han börjar tröttna så försöker du hålla honom kvar med desperat lögn. Vadå lögn? Jag menar inte att du ljuger medvetet, men 13-åringar tror du? De är gravida. Och folk över 30 måste ha lite mera koll. Vad fan menar? Han var ju redo att gå ifrån sin familj. Och gå till mig, vilken katastrof. Stackars man. Alltså det måste ju vara skönt för dig att vara så mycket bättre än jag. Det är jag inte, förlåt om det lät så. Ja men, det är väl klart att du är det. Man och barn och hus och riktigt jobb och allt klarar av. Det är annat än jag. Jag sa förlåt. Att du sen ligger med Salong och det får man kanske bortse ifrån. Du är trots allt bara bättre än jag, inte perfekt, eller hur? Det var faktiskt ett missfall. Ska jag hjälpa dig med dem? Här sitter du. Du har inte lust att snacka lite med Mimmi innan du åker? Ja, vadå? Ja, men det här med Agneta och barn och allt. Hon lyssnar inte på mig längre. Ja. Det låter på henne som om hon tänker lämna mig. Men du tänkte dra ifrån henne. Men Jimmy, jag älskar henne. Att ska hon sätta visa det på? Man gör sina misstag. Men man måste väl få en chans att rätta till dem. Jag ångrar mig verkligen. Kom igen nu. Snacka med henne. Jag har väl alltid ställt upp på dig. Okej. Okej, som du vill. Pussigt. Hej Hans. Hej. Leif hemma. Nej, han är ute någonstans. Var det viktigt? Ja. Jag kan be honom ringa när han kommer hem. Om du är hemma sen. Nej. Ja, det är bra. Ursäkta att jag störde. Nej, det gjorde inget. Det var en vän till Leif. Jag förstår. Som sagt. Jag är imponerad. Det är inte alla som skulle kunna hantera den här situationen som du har gjort. Jag gjorde bara mitt jobb. Och med framgång tydligen. Hur pass väl känner du familjen Sally? Inte väl. Vi har träffats några gånger i allt. Det är lite rörigt här. Jag vet inte om du har stått i de papperna du har fått. Men det påstås att din dotter varit tillsammans med sonen, Abby. Stämmer det? Ja. Hur så? Jag har ingen särskild orsak. Men det står också att familjen Sally varit här några gånger. Spionerar du på mig? Nej, inte alls. Jag har ju satt dit dem och nu ska jag eskortera dem tillbaka till Uganda. Jag fattar inte vad du är ute efter egentligen. Ja, dottern är försvunnen. Vi kan inte hitta henne. Fataki? Alltså, du vet vad hon heter. Men det lär inte dröja länge. Hon är tydligen höggravid. Nej, men hon har fött en flicka. Ja, hur vet du det? Ja, det vet jag bara. Ja, så du har träffat dem efter det att de gick under jorden? Nej, för det måste ju vara då hon har fött. Nej, det har jag inte. Det är väl någon på förläggningen, tror jag. Det har jag fått reda på. Lena, om jag frågar dig, inte som chef, utan som vän. Hur inblandad är du i familjen Sally? Inte alls. Jag fattar inte vad du menar. Jag satte ju för fan dit dem. Ta det lugnt. Ja, förlåt. Jag har inte meningen. Det är väl inte så lämpligt att du följer med till Uganda. Jag tror att det blir bäst så. Jag sätter Bengtsson på det här. Okej? Okay?
Ja, ja, kan du köra hans privata ekonomi också? Ja, men du får väl ta reda på vilken bank han är kund hos. Ja, ja just det. Och så ringer du mig tillbaka senare idag, va? Hej. Vad är det? Jag vet att jag är dum, men jag är så orolig för Jimmy. Tänk om något händer honom för att han åker ner till Bosnien med mina kläder. Ja, men de går ju i konvoj hela tiden. Det är ganska säkert. Ja, men ganska säkert räcker inte. Jag vill att det ska vara helt säkert. Men ingenting är helt säkert. Jag menar, det är inte helt säkert att gå över gatan här ute. Livet är inte säkert, Gunnar. Vad väldigt vad du är klok och filosofisk. Mm, man kan om man vill. Mm. Men jag hade hellre sett att han hade gått över gatan flera dygn i sträck än att han åker ner till Bosnien igen. Ja, men nu gör han det. Och det är ingenting du kan göra någonting åt. Annat än att vara glad över att dina kläder äntligen kommer fram. Mm, jag vet. Mm. Ja, du vet, jag har jobbat ganska mycket på salong förut. Jag skulle nog aldrig ha slutat med om det inte vore så för att förre chefen hela tiden försökte förföra mig. Ja, vi kanske ska skriva kontraktet då. Ja. Ja, jag behöver din signatur där nere. Okej. Spännande. Ja, då så. Gratulerar till Mälarvikens nya frisersalong. Tack. Vet vad det ska heta? Ja, jag tänkte det kortaste strået. Åh, oh, så trevligt. Uppkallad efter din man då. Ja. Skål för det kortaste strået och dess vackra ägarina. Skål. Och tack för all hjälp. Tjena. Hej. Gunnar sa att du var här och skriver kontrakt. Imperfekt skrev. Möjligtvis perfekt har skrivit. Mimma har just sällan sett de fria företagarnas skara. Ja, så du har redan skrivit på. Mm. Jag tänkte jag kunde ha hjälpt dig och tittat lite på det först. Hörru, jag är faktiskt läskunnig. Och jag förklarar om det var några oklarheter. Tror jag säkert att du gjorde. Får jag lov att fresta med glas portvin kanske för att fira? Nej, tack. Jag ska inte stanna och förstöra festen. Samma. Vilken munterjök. Ja. Du råkar inte känna till om det finns någon etta-ledig någonstans. Ja, räcker det med 32 kvadrat så kan du få en idag. Åh, ligger den nära? En trappa upp. Och vad är hyran? Ska vi säga förhandlingsbar. Okej. Okay. Skål. Så du ändrar det? Den är bra. Du var så söt och glad när du kom hem med bandspelaren. Vet du vad? Världen kommer att tacka mig ändå. Mm. Tackar dig nu. Tänk, inte trodde jag att jag skulle känna så här för någon människa med livet. Och hur är jag så här? Ja, så här. Det är väl att jag älskar dig. Bra. Fortsätt med det. Mm. Mm.
Annars så tycker jag att Reine gjorde helt rätt. Att bryta Magneta för att han inte ska bli pappa. Nej, men att lämna allt för ett barn. Ja, det skulle jag också ha gjort. Jag tycker de är värda det. Och när tycker du att vi ska skaffa ett barn till då? Just nu känns det som om det vi har är ett mer än jag klarar av. Uh-huh. Men jag åker inte till Uganda. Varför inte då? Du vill ju verkligen. Men jag ångrar mig. Hej. Vad har du gjort idag då? Inte satt ut flyktingar i alla fall. Sanna. Vår klassföreståndare pratade ungefär en timme om synd det att Abbe och hans familj försvinner. Skitkul att sitta där och veta att det är ens morsa som har fixat det. Nu skärper du dig. Du frågade ju. Lägg av, du håller inte på så här, fattar du? Det är jobbigt nog som det är för mamma. Jag saknar honom faktiskt. Ja, vi har hört detta, men skyll inte på mamma. Ja, vi var helt överens om det här. Hade inte hon gjort det så hade jag gjort det. Jag hatar er! Nu har du gått... Ska du ha någonting så går du härifrån! Visst! Är du säker på att det här är en bra idé? Åka? Ja då. Klarar du av det här nu då? Oroa dig inte det. Det är bättre nu. Klarar du av det där? Lämna Reine, menar du? Jag måste, Jimmy. Jag har misstänkt att han hållit på så länge nu. Han vill att jag skulle snacka med dig. Typiskt honom. Han sa att han älskade dig. Ja, det gör han nog. Det tror jag. Vad sa han mer? Han sa att det var ett misstag, att han ångrar sig. Och så hoppas att du skulle kunna förstå att om det hade varit något barn så hade det behövt sin pappa bättre än vad du hade behövt honom. Han tror att det är någon slags hämnd för att han tänkte lämna mig. Han fattar inte att det är för att han var otrogen. Om du känner att det du gör nu är rätt, så är det så. Då tycker jag det du gör är rätt också. Även om jag kommer vara orolig varenda minut du är borta. Vänta. Klimax, snälla. Ta lite lugnt. Men lägg av då. Klimax. Lägg av, time out. Klimax. Men nu då? Ingenting. Kan vi ta det lite lugnt bara, okej? Jag trodde du ville. Ja, kanske det. Men inte här. Vi går upp i mitt rum, okej? Men inte just nu, okej? Nej, okej. Sör inte ihop nu, då sticker jag. Jag är inte sur. Bra. Det var meningen att du skulle få en grej idag. Vadå? Det är en överraskning. Tänk om inte jag gillar överraskningar då? Den här kommer du att gilla. Ska du ge mig något? Vadå, för att jag känner för? Är det bara för att du ska få ligga med mig? Nej, det vet att det inte är. Det är för att jag vill. Ja, du, jag vet nog vad du vill. Men lägg av, det är inte därför, fattar du. Vad är det för? Alltså, jag tror att jag... Ja, vadå? Att jag liksom... I love you. Okej. Vi måste sticka nu, annars missar jag de andra. Hej då, mamma. Var försiktig nu, lova mig det. Ta hand om dig. Du är med. Se till att göra det som är bäst för dig nu. Hej då, farmor. Hörru, jag ska upp det nu. Jag kommer tillbaka snart, jag lovar. Jag ska ta foton på hur glad de blir för grejerna. Bra. Hej då, mannen. Adjö, Jimmy. Lycka till. Han du snacka något med henne? Ja. Ja. Hur lät det då? Vad sa hon? Jag tyckte det lät bra. Jag snackar med henne. Okej. Sköt om det nu. Så ska du se att vi fixar det här på hemmaplan. Och du? Är det så att du får slag på några grejer där nere som jag kan kränga nu, så ta med dig det. Dumt att åka med tom kärra ändå.
Kör försiktigt. Det kommer att bli tomt igen. Du, kan jag råna bilen en stund? Jag behöver köra ner några saker till salongen. Nu? Va? Ja, visst. Inga problem. Ska du ut nu? Ja, jag ska hämta Hugo. Men måste du det nu? Mm. Han lägger sig ganska tidigt. Du får försöka tygla dig. Mm, vad ska du med bandet till? Ska skicka iväg den. Jaha, vart då? Till Annette Records, mitt och Stens gamla bolag. Men vänta nu lite, har jag missat något? Igår kväll så ville du att jag skulle lämna tillbaka den. Ja, det har hänt en massa som dess. Vadå, berätta. Sten är definitivt borta. Mm. Och jag har dig. Känner på mig att det här är min lyckodag. Jag tänker ge ett försök i alla fall. Du ser tveksam ut då. Nej då, jag... Det är bara det att jag... Strunt i det. Det går säkert bra. Lycka till. Okej, posten är Hugo. Jag är tillbaka om en timme. Jag skyndar dig. Hej då. Hej då. Det här kommer att bli bra, vet du. Så lät inte innan. Klart jag tycker det är roligt att öppna eget. Det var bara den där sprätten och hans portvin som fick mig ur humör. Men det var gott, ska du veta. Mm, kanske det. Men ska du fixa något här så hjälper jag dig gärna, om du vill. Tack, det vore ju väldigt snällt. Jimmy, han sa att det verkade bra. Jag fattar det som att du kanske funderar på att ta mig tillbaka igen. I så fall fattar du nog fel. Du, jag menar verkligen vad jag sa. Jag saknar dig och det kommer inte att hända igen, jag lovar dig. Jag tror inte du kan hålla det. Du kan ju inte bara kasta bort 10 år som om de inte funnits. Jag kastar inte bort någonting. Det var bra på många sätt, men nu är det dags att börja något nytt. Mimmi, du har alltid varit viktigast för mig, det vet du. Säger du att det inte betyder något också så har du dragit igenom hela standardprogrammet. Vad ska du ha dem till? Jag bor här nu. En trappa upp. Vänta lite här nu. Du hör ju vad jag säger. Va? Det är slut med allt sånt där nu. Mimmi, du måste ge mig en chans. Det spelar ingen roll vad du säger, vad du gör eller vad du lovar. Jag har bestämt mig. Det är över, Reine. Visste du om det här? Ja, eller nej. Jag visste att han hade lånat pengarna till något, men inte till vad. Ja, det verkar som om Westberg har satt in föreningens pengar för någon mäklare. Herregud. Skärgårdshuset. Var det det han skulle låna pengarna till? Lånat? Hur skulle han betala tillbaka det då? Sa han det? Ja, han skulle få pengar idag, sa han. Ja, sälja någonting, antar jag. Alltså, jag har låtit undersöka hela hans ekonomi, allt igenom. Han äger ingenting, i varje fall inte i närheten av de där 200 000 kronorna. Såvida inte Birgitta vill sälja huset, förstås. Är du säker på det här? Ja. De här pengarna kan föreningen anse vara borta. Jaha. Hur sjutton ska han få ihop pengar till den här härvan då? Ja, det återstår väl bara att vinna på tipset eller att råna en bank. Hej då. Hej då. Du? Ja? Hans var här idag och sökte dig. Jaha. Han verkade väldigt konstig på något sätt. Jag vet inte vad det var.
Har Bimbo varit här? Hur så? Nej, ingenting. Hon sa att hon skulle hit. Och om hon har varit där? Jag fattar inte om du är funtad för att stå ut med dig. Snacka inte skit om Bimbo. Det gör jag inte. Jag snackar skit om dig. Nilens drottning. Vad är det för att? Hur länge har du haft den här? Den ramlade tidningen. Du trodde inte jag skulle hinna hämta ut den, eller hur? Åh, hinner du inte det nu? Vad synd. Du var avundsjuk för att ett taggen ger dig någonting. Vadå? Är det till Bimbo? Skit i det. Blunda lite, du ska försvinna. Jag ville faktiskt snacka med dig om det där. Ja, du, det behövs inte. Det är det som är fördelen av att vara svartanställd. Inga långa, jobbiga uppsägningstider. Menar du att du slutar? Agneta, vänta! Ja, det du sa i morse lämnar inte mycket till tolkningsmöjligheter. Ja, men jag var ju förbannad. Jag kände mig lurad. Jag menade inte så illa. Nej, tack. Jag har insett både det ena och det andra, så att jag slutar. Men du får hemskt gärna stanna kvar och jobba även om du och jag inte har någonting på gång längre. Ja, vad tror du att Mimmi skulle säga om det då? Ingenting. Hon har lämnat mig. Köpt en frisersalong. Jag är ledsen. Jag har verkligen lyckats förstöra allting på en gång. Det var väl inte bara ditt fel? Jag är ett katastrofområde. Det är ju bara att inse. Nej, men säg inte emot. Hej då, Reina. Så det är här du är. Jimmy glömde den här. Jag skulle laga den och så glömde han den. Han klarar sig nog. Ja, men det är så kallt i Bosnien. Ja, men han har med sig så det räcker. Om inte så köper han väl någon ny. Han klarar sig. Håll om mig. Mm. Jag är så glad att du bor här nu. Om jag kan vara till någon hjälp så... Det kan du verkligen. Och sen det här med Mimmi och Reine. Jag vet ju inte hur det kommer att sluta. Tänk inte på alla bekymmer hela tiden. De är ju vuxna människor. Jag vet. Jag kan inte låta bli att tänka. Det här fick mig då verkligen att tänka på något annat. Vänta lite, vänta. Vänta lite, vänta. Det var så länge sedan jag hade nästan glömt hur det var. Jag tror säkert att du kommer ihåg. Det är som att cykla, va? Har man en gång lärt sig så? Att jag får mig att jag var en ganska bra cyklist. Ja, jag tror det. Var är Hans någonstans? Lisen. Är Hans hemma? Svara mig. Helvete. Jag öppnar.
Ta hand om henne. Snälla. Fattar Kim. Hem nu, eller? Ja, det ska jag. Jag tror jag går och ser hur det går för dem där inne. Hej då. Hej då. Oof.